Ett. Två. Kör. Bäst ut från start är två Mika. Mariebolls Nemo försöker att haka på. Storm Decibel. Rosa eller röd kusk på gång här nu då, som andra häst. Nummer tre är det. Galopp för ettan Mariebolls Nemo. Två Mika leder. Som tredje kommer fem Emeros Martin. Sen är det sex Skärgårds Valentin som är framme som fjärde. Sen har vi då nummer fyra Eriksrund Xavier som femma. Och sen är det sju Guinness of Fäboruder som är med där också. Ny ledare, nummer tre Storm till Decibel, har tagit över och det är bra fart på den hästen. Den skaffar sig flera längder. Då galopperar två Mika och vi har då som andra häst, även om det skiljer ett antal längder, så är det som tvåa nummer sex. Och fram där utvändigt om sexan på väg att bli tvåa nu när de har 700 meter kvar. Det är sju Guinness of Fäboruder, sex heter Skärgårds Valentin leder. Det gör Storm till Decibel med Alva Nilsson, en häst som kommer ifrån Östersund. Fram där då som andra Emilia Berglund väl då på med sin sju. Diskvalificerad nummer två Mika Sandra Demby, nummer åtta Smedens Jax Cassandra Herman. Nummer sju Guinness of Fäboruder uppe på utsidan om Storm till Decibel, Alva Nilsson och Emilia Berglund är det som kämpar. Och invändigt så svarar nummer tre på pressen utav nummer sju. Och sen är det då 30-talet meter ner till två hästar sida vid sida också. Och de kuskarna är väl båda blå. Blå kuskar, det är häst nummer nio och häst nummer sex. Nian närmar sig en aning de som leder. Nordan Åker Shotspot är det då som försöker att ta upp jakten. Så stannar nummer tre Storm till Decibel. Vi har då i ledningen Guinness of Fäboruder väl. Han är liten den. Han springer med huvudet mellan benen och jagar mållinjen, för det är den han letar. Och såklart även kusken då, Emilia Berglund. Ja, har läget under kontroll vill jag påstå. Det är väl ingen av de två som kommer efter som kan utmana. Nu är det 50 meter kvar till mål. Och häst nummer sju, Guinness of Fäboruder, Emilia Berglund, är först i mål. Passerar linjen där.
resultat. 12:e loppet, hovslagare Ingera Ögren. Här vann nummer 7 Guinness av Jäborruder med Emilia Berglund, 2:58,0 i tiden. Hästen är ägd av Maria Fundin i Nyland, uppförd av Anne Pagmar från Mullsjö. 2, 9 Nordanåkers hotspot. Och sen har vi då 3:e häst, 3 Storm till Decibel. 2, 9, 3 så blev det. 58,0 är tiden.